Jojo bitches! Jojo bitches, igår gjorde jag ett brutalt elakt prank på Jocke. Så den här mesen började faktiskt gråta. Ja, så vi har bestämt att sluta med pranks som anspelar på en andras känslor. För det är inte direkt så kul, det är bara mer elakt. Så vi kommer att göra bara pranks som gör jävligt ont, pinsamheter och som förstör varandras utseende. Eller bara pranks som är sjukt elaka, men ingenting som blandar in känslor till varann. Så vi skakar hand på det, och den som bryter mot det blir antingen av med håret, oj, eller mina ögonbryn. Ja. Men vi tittar i alla fall på vad psykopaten här gjorde innan vi nu har bestämt det här. Nej. Sätt dig. Vad är den här? Sätt dig. Ska jag vara med i prank? Nej, du ska inte. Alltså, du kan inte tro att allting är ett prank hela tiden. Vi kan vara seriösa någon gång också. Vad är i väskan då? Jag orkar inte mer. Nej, vad ska du göra med väskan då? Så ska du flytta in i väskan och flytta till månen eller vad? Nej, jag har mina grejer i väskan. Jag ska dra ifrån. Du har lagt fram en tom väska så att jag ska tro. Det är inget väska. Prank, Jocke. Ja, men... Men kan jag bara få se vad det är i så fan... Är inte det här min? Nej, det är min. Ska du ha en maltröja eller? Nej. Vart har du kameran då? I garderoben. Kan du bara sätta den ner så vi kan vara seriösa en jävla gång? Allt är inte prank. Jag är inte efterbliven, jag fattar ju att du prankar mig nu. Du tror att allting är ett prank hela tiden. Du lever din jävla prankvärld. Du fuckar med mitt huvud nu. Du vill kan du sätta dig ner? Ja, varför tittar du där åt hela tiden? En kamera här? Nej, det är ingen jävla kamera. Där kan du sätta dig ner bara. Den där jävla spionkameran fuckar med mitt huvud alltså. Ska jag spela med nu? Du ska lämna mig. Vad är det för sen? Har du bett någon att ringa nu? Nej, jag har inte bett någon att ringa. Ja, om det nu är din skjuts så kanske du ska svara. Varför du ska feta inte? För att jag har ingen annanstans att ta vägen just nu. Jag ska vara där tills jag hittar du min lägenhet. Du bor väl här? Men jag ska inte bo här med Joakim. Jag kommer gå ut. Men han bor ju på McDonalds. Han bor inte på McDonalds. Nej, men han äter det 3 gånger om dagen. Men ge det, jag fattar ju att det är ett prank. Så att nu när jag går utanför dörren så kommer du bara, hon kommer tillbaka om en vecka för det är prank. En vecka? Det var det mest långdragna prank jag har hört i samma fall. Då är du ju psykopat om du sitter en vecka och låter mig tro att det är slut. Det är slut, jag orkar inte mer. På grund av... Bilen var... Alltså... Bilen! Men det var... Bilen! Handlar det här om bilen? Nej, det handlar inte om bilen, men känner du inte att du går ut för? Varför tog du upp bilen? Varför tog du upp bilen? För att det var det fittigaste du gjort. Att du det inte bara, fick att det var fittigt jobb. Nej, men du blir... har väl gjort saker på mig med. Ja, men... Nu har jag börjat få hår tillbaka. Känner inte du att du jag bara... Jag har fått vara på akuten för att du har limmat fast min hand. Då drar pepparspray och tigerbalsam i min röv. Okej, om jag skulle komma till dig och vara gravid liksom bara... Åh, älskling, vi ska ha barn. Sen tror du bara, jättekul, fan vad bra prank. Nej, okej, där har du väl en poäng, men... Till slut när vi ligger och sover liksom, så vi hugger av varandras armar bara, kolla vilket prank. Det vore skillnad om det har varit dåligt mellan oss. Ja, förutom att pranken bara blir värre och värre och värre. Ja, men vi skrattar ju åt det efteråt. Du tycker ju det är kul. Men det, du, som du lever i en jävla prankvärld nu. Kolla, du kan inte ta mig seriöst att du tror att det är ett prank. Har du en kamera i ögat? Alltså, en ny modell. Det är något fel på dig. Jag skojade. Ja, precis. Du sitter och skojar. Här lämnar jag dig och du sitter och skojar. Ska du stå och skratta sen när du inte ser mig nu? Nej. Ja, jag kan sluta pranka om det så. Nej, jag är ledsen alltså. Men då är det ju något mer. Jag säger att jag kan sluta pranka. Alltså... Skämtar du med mig nu så vet jag inte vad jag är med där. Så. Jag säger bara, det här är över gränsen att skämta om du nu gör det. Jag tycker det är så vidrigt, fittig stil och inte ens ge mig en chans att ändra mig. Hur mycket skit har inte du gjort? Hur många chanser har inte du fått med grejer? Precis. Vadå precis? Jag kanske inte var någon chans med heller. Men visst, skit samma dra om du vill det här. Så, tack och jag har det bra. Okej, om man tycker att pranksen har gått för långt, då skulle jag få en chans att ändra på mig. Men kan du gå? Jag tänker inte ha det och njutning att du ska se att jag är ledsen. Vad är det? Vad väntar du på? Att han ska ringa att han är utanför? Men säg det. Du har en sista chans att säga, är det ett skämt, ett prank, så säg det nu. Ge dig chansen nu. Jag tror jag fortfarande ett prank. Sluta, jag säger bara, är det ett skämt eller ett prank, så säg det nu. För jag kommer börja sluta snart, jag tycker inte det är kul längre. Du tror alltså fortfarande att det är prank? Skitsamma. När ska du hämta resten av grejerna? Jag vet inte. De får väl vara att du säger till en lägenhet. Säg som det är istället om det är känslor eller något i sådana fall. Men det är inte det. Det är att du alltid tror att allting är prank. Ja, men då kan jag sluta med det. I sådana fall, om det var något fel på känslor så säg det i sådana fall. Det är inte det. Kom Buffy. Kom.
måste bara säga en sak till innan jag åker. Du var prankad! Du var prankad! Nu kan jag säga, jag kommer mörda dig och det här är inget prank. Titta nu, det är sista du ser ut av morsan, buffen. Yes! Du vet hur det känns! Fan värre att lura någon att man har gjort slut med en jävla bil. Jävla materiell hora, eller vad? Nej! Jo! Bara för att du håller på att säga så här, du tror att allt är prank så fuckar du huvudet på honom. Nu tar jag henne, ligga här. Vart är kameran? Vart? Vid dörren då? Vart? Där vid dörren! Har du satt den på väggen? Ja. Och de där klisterlapparna? Du är fan små. Hur fan ska jag kunna tro dig om du gör slut på riktigt eller är gravid? Jag sa från början för det var så jävla dåligt. Jag tänkte faktiskt exakt så här. Hon är sjuk i huvudet. Jag kände inte så här, för fan vad ledsamt hon gör slut med mig. Okej, tack så jättemycket. Nej, för man gör... Om det har varit dåligt med oss så förstår jag. Men man säger inte bara så här, du är inne i pranksen och sen inte ens ber någon sluta utan gör slut. Vi ska inte sluta med pranksen. Nej, du kommer få igen så jävla grå. Någon dag så kommer jag... Låta någon bara sava ner dig. Sen kommer du vakna utan armar. Sen kommer jag att säga att det var bara skoj. Men det var ju där jag menade i så fräsch. Sen kommer jag lägga armar och ben bredvid och sen en flaska lim så får du klistra ihop det. Vad fan ska jag kunna göra? Tack så fan för att ni tittade på videon och glöm inte att prenumerera på kanalen här och glöm inte heller att följa mig på Instagram. Jag heter bara Jockiboi nu som ni kan se och inte längre Jockiboi med 2 O och 2 I och alla annan jävla skit. Skiter vi bara Jockiboi. Så in och följ mig och vad fan gör jag? Med jävla teckenspråk eller nej? Men skitsamma. Älskar er så syns vi i nästa video. Не станут прожигать лампочки вспышками. Если лимиты превышены, то один эффект. Айди эффектом, фи эффект, лови эффект. Кипихай, как наш диалект способен поломать твои извилины. Без стиля, без силий, мы лишь вирус на любом носителе. И мы всего лишь 25-й кадр твоего слуха. Гипнотизируем, ведь разум подчиняется звукам. И эта мания подобна настоящей магии, что взрывает от начала до конца твое сознание. One.